Ja, men vi har samlats här idag för att fira Hammarby. Nu går vi mot stadion för att kolla på Hammarby. Och det är bra, vi har varit på bolaget och fira. Så att, men nu är det bara att fira. Skål! Skål, Bayern! Bayern. Behövs ingen kommentar, på bara Bayern. Vi kommer halvvägs här, nu är vi på bron. Det går bra, det går framåt. Jag är lite kissnödig. Och bara en öl kvar. Jag hoppas vi kommer fram innan ölet tar slut. Men annars är det bra så här, så att det är full fart. Alltså jag var ju fan längst fram, Andreas. Jag var ju längst fram. Alltså, jag var fan längst fram. Var du längst fram? Jag har fan väntat säkert 10 minuter. Nej. Det är lugnt. Grabbar, jag klarar det här. Marschen. Ja, men alltså du är snart framme här och jag börjar bli full. Jag skulle vara idag. Får man ta en dag som denna. Man ska ju fira Bayern, det är svårt att göra det nykter. Som vanligt. Nej, men fan, vi kör på. Heja Bayern.
gotlänning som är i Stockholm är vilse. Och jag är nyförälskad. Jag är nyförälskad i Bayern. Jag finner inga ord för att säga det i Bayern. Jag får säga, det här är nog fan med den största jag någonsin upplevt i min lilla jävla befintliga sporthistoria. Och det grymmaste är att jag vet att det blir bara bättre. Det här är... nu är vi live. Jörgen, nu är vi live. Vad tror du om matchen då? 15-1. 15-1. Jag tror att det kommer bli 15-1. Ja, 15-1. Nej, 15-0. Varför ska de andra få ett mål för? Bjuder du på det eller? 15-1, det är säkert. Du bjuder på ett mål? Det är helt säkert. Även fast det är Häcken, de ligger ganska bra till. De är ganska högt rankade, vad tror du? 15-1. Är det 15-1? Nej, jag tror 15-0. Jag bjuder inte på det. Jörgen är generös idag. Han bjuder på ett mål, men jag gör inte det. Jag tycker att det ska vara 0. Ja, det är fantastiskt. Jag tycker det. Ja, det är basketsiffror. Det blir 15-1. Kom igen alla! Är det det? Bira, bira, bira! Börs, börs, börs! Bira! Bira! Börs! Bira, bira, bira! Börs, börs, börs! Åh, medan! Åh, medan!
Och ännu mer öl! Det här är historiskt. Ingen har fått sjunga det här på jävla fru. Så nu vill jag att ni är med där ute. För jag vet att ni har glädjen i hjärtat i alla fall. Varsågoda. Just idag är stark. Just idag går jag bra. Jag törstar och tar kraftiga vingar. Just idag är stark. Just idag går jag bra. Jag tror på mig själv. På min sida. Jag har väntat så länge på just denna dag. Och det är skönt att den äntligen kommer. Väntat så länge på just denna dag. Det blir lust när den kommer. Jag ser måsarnas flytt. Jag ser solglitters dans. Jag ser fram emot härliga tider. Jag ser kvinnornas ben. Jag ser ögonens glans. Jag har tro på mig själv. På min sida. Jag har väntat så länge på just den här dagen. Och det är skönt att den äntligen kommer. Och väntat så länge på just den här dagen. Det är just när den kommer. Jag hör skrattande barn. Jag hör slussarnas brus. Jag hör telefon som kan leva. Jag hör inte musik. Jag hör vindarnas röst.